Hej Jon. Hej. Vi sitter här på ett hotell som har liksom en gedigen historia, kan man ju säga. Det har ju bott många skapande människor här genom tiden. Ingmar Bergman brukade checka in här. Oh ja, det visste jag faktiskt inte. Nej. Så, det, men det ligger ju fint till allt med sjön. Så, ja. I många år så bodde jag fast på ett hotell som heter Önsköld. Ja. Lite bak Dramaten, men så ett familjedrev och lite hotell. Ja. Men så la ju det ner då. Så då blev jag lite hemlös i Stockholm. Och så började jag bo här på stan. Ja. Ja. Är det andra än Bergman du känner på som... Greta Garbo. Och jag Greta Garbo. Greta Garbo. Ja. Av alla. Så. Men jag tycker att det är så intressant med platser som vi pratar om. För att jag tänker att plats är ju väldigt viktigt i dina verk. Platsen är ju, har en avgörande roll. Ja. Och jag vet också, jag hörde ett samtal som du gjorde för radion här i Sverige. Att du brukar gå bort dig. Gå vilse. Oh, ja. Ja. Och det känner jag också igen. Och det roliga, i natt innan vårt möte så drömde jag att jag missade att gå av i tunnelbanan. Yeah. Och sen så fick jag ringa Juan Pedro som filmar och säga jag har gått av tunnelbanan och jag kommer missa mitt möte med Jon Fosse. Hjälp, vad ska jag göra? Liksom. Och så tänkte jag att det var väldigt så här symboliskt. Ja, nej, det är en sån dröm som har kommit igen och igen och igen till mig. Att det ska ett eller annat. Ja. Och så... går det fel, ja. Och så är det väldigt viktigt, alltså för att hjälpa den och den och få det förklart, och så klarar jag rota det till uansett. Ja. Det är sant, och jag når aldrig liksom fram till det som är viktigt då, som Nej. Jag ska vara med på. Så det, och det är nog dröm då, men och i det verkliga livet så har jag väldigt dålig starsans. Ja. Jag går med väldigt lätt ja, i fel riktning så ska gå en plats eller klara liksom inte helt att koordinera det där. Så tror du har man att göra att du är inne i dina tankar, för mig är det så, jag är verkligen inne i mina tankar liksom. Ja, att du är lite distré, att det är lite distré och sånt. Det har något med det att göra också, men eller med rumkänsla då, och jag har inte så, den är väl mer eller mindre gott utvecklad då. Ja. Så mig är inte så. Det är inte min starkaste sida, jag har inte på sätt. Så att jag kan rota på hotell och jag är alltså kor i rummet liksom och vad så runt omkring. Så jag prövar att göra det väldigt enkelt. Jag har rest väldigt mycket till teaterproduktioner runt omkring då, i all världens byar. Och då, ja, när jag kommer, tar alltid drosje till hotell och när jag är där så går jag, vågar inte gå runt sån i byen och sånt. Jag går sån där strak gata och så kanske i sidgata, alltså sånt att jag kan gå tillbaka, att det blir väldigt enkelt att gå tillbaka. Så. Men tänker du, jag tänker liksom att det kan ju vara besvärligt liksom när vi går vilse eller går av fel tunnelbana, och att det blir liksom drömmar också som återkommer sådär och man blir stressad. Ja. Men jag tänker också att det kan vara något fint med att gå vilse liksom i konsten och litteraturen. Ja. Och jag tänker liksom, om man tänker på situationisternas derivé, att vara på drift i staden, att man, att jag tänker när jag läser din text att du låter mig gå vilse i din text istället. Ja, det är väl någon samband där, själv om jag inte helt klar att köra det själv då. Skriving, det liker jag ju då. Jag liker att skriva. Det är ju därför jag håller på. Du håller inte på med det i 40 år hvis det är plager då, för att säga det sådana. Så det, ja, det, i 83 kom den första romanen min ut, och det är ju 40 år sedan i år då. Ja. Och den skrev jag ett par år före det var 20 år då. Ja. Så, och jag syns kanske inte när jag skriver, så jag upplever det kanske nästan som lite sån motsatt, att där finner jag en rättning. Hvis jag får till att skriva så finner jag en rättning. Sant? Jag planlägger det aldrig för sant, eller vad jag ska skriva eller tänker det ut eller väldigt lite med framöver då, sant? Och då blir det på en måte led framöver mot dit det ska då. På ett eller annat vis. Och men i det verkliga livet så kan ju det där vara ett reellt problem då. Ja. så jag har rotat mig styggt fel bort alltså. Men det som har räddat mig då så många gånger, det är en drosje.
sånt att på prejen drosje när jag inte anar hur jag är. Ja. Så. Ja, ja. Men jag tänker att vi ska skippa det biografiska. För att jag vet att du är precis som jag, för jag har läst dig, och att du är liksom inte helt förtjust i den här autofiktiva trenden. Och att... Nej, jag är nog inte där, nej. Nej. För det är också, jag tänker att det är ett enkelt sätt att skriva litteratur, att man skriver om ett väldigt så här, ganska tydligt jag. Ja. Som liksom hela tiden ska kunna, du vet, att medierna ska kunna göra intervjuer som är så här igenkännande. Ja, och det handlar väldigt mycket om vår tid, tänker jag. Ja, så nej, det, hvis vi tar septologien då, så, så leker jag mig lite, kan du väl säga, med autofiktion då. Ja. För det utkörnar den till huvudperson Asle då. Ja. Det har jag ju tagit på mig själv alltså. Det, ja. Det långa grå hår i hästhal och så vidare och sånt. Och det gjorde av en eller annan, ja, mer eller mindre bevisst grund av att jag ville liksom fleipa lite med det då. Ja. Allt ett placerat yttre likskap, men hela historien, allt det andra har ingenting med mig att göra då. Det är ren dikting då. Och det är på mig så upplagt att liksom, det är ju det som kil på en måte diktingar från röndomen eller verkligheten som är själva diktingar då. Ja. Det är självsagt på en måte, men det är det ju. Så, och det är i det som den for, eller det vi kan kalla form då, en viss förstånd som ger den till litteratur eller kunst, kan du kanske också säga. Så, ja. Ja. Så jag prövde ju, en gång i tio så fick jag för mig, det var länge före du fick den autofiktionsbölja då. Ja. Så prövde jag, tänkte jag skulle skriva en bok där jag brukte episoder för uppväxten min då. Ja. Och skrev det akkurat som det var. Och så hade den tanken att jag skulle skriva det i den räckeföljde dukade upp. Ja. Och hvis det skulle komma ut så skulle det komma ut omtrent med akkurat som de var skrevne, da. Ikke noe redigering eller et eller annet sånt. Ja. Og det skulle være så tett på det jeg opplevde som det var. Men det oppdaget jeg veldig, veldig fort, at jeg fikk det rett og slett ikke til. For skulle det bli godt skrevet, da, så måtte jeg gjøre om på det. Og det ble noe helt annet. Det ble en fiksjon som alt mulig annet. Da. Ja. Så jeg får rett og slett, hvis jeg skal klare å skrive godt, så kan jeg ikke skrive om noe jeg har opplevd direkte. Nei. Nej, det blir rätt eller dålig skrift, dålig dikting. Så, men det är inte sagt att jag så vet på ett eller annat vis om det. Jag har kännskap till det jag skriver om då. Enten genom erfaring, genom jag läst det, genom samtal. Det är många måter du kan få, eller bara känna på det eller ett eller annat sånt. Det är många måter du liksom får ett slags stoff på då. Ja. Men det är inte mer än det då, än att det egna erfaringarna är ett slags stoff då i den grad det är tätt på mig då, så inte ja. Mer än det. Men jag tänker att på sätt och vis så tänker jag att den typen av prosa som du skriver är egentligen verkligare än verkligheten, för det är en slags upphöjd. Ja, det tror jag också, för jag tror god diktning, den vet nog då. Den ja. Är sanning, för att säga det sån i sig då, ja. som du inte har i den, kan jag säga, realistisk vardagen, eller hvis den blir skriven av då, för att säga det sånt, alltså, så missar du den nivå, eller den sanningen då, som god dikting har i sig då. Absolut. Ja, kan den ha med att göra, det vet jag, men det jag tror det är sånt, alltså, du når ett slags allmänt då, eller universellt, ja. Som samtidigt är helt unikt i en viss förstånd, tror jag, eller i god diktning. Och så är det dess att det unika och det universella på en måte går samman då, och jag får så att tänka lite på människor också, att alla människor har något helt unikt i sig. Mm. Och samtidigt så är vi alla människor, det är helt, något helt universellt över oss alla då. Och i god eller stark diktning eller kunst så klarar man på en måte att
och transformera det till ett konstnärligt uttryck, antingen ett bild eller ett diktverk. Det är helt unikt och det är helt allmänt samtidigt. Absolut, därför tänker jag att jag är liksom, jag känner mig lite så här som att jag borde varit född under 80-talet kanske, men, alltså, eller jag borde kanske varit verksam under 80-talet, för jag tänker idag är det mycket så här väldigt binär syn också på litteraturen, typ så här, en man har skrivit det här, då är det här en, ja, men du säger man kategoriserar väldigt mycket. Ja. Men personligen så tänker inte jag så när jag läser. Nej, inte jag heller. Alltså, jag menar, det är inte det drejer sig om, alltså. Eller, den sanningen och det litteratur drejer sig om, det har inte med kön att göra. Alltså. Jo mer kön du skriver, för att säga det sån, ju mer fjärnar du dig i en viss förstånd från den sanningen. Då. Ja. Och jag tänker liksom på litteratur som något androgynt på något. Absolut, måte. Som Susanne Sontag pratade om. Ja, att det är inte varken manlig eller kvinnlig på sig. Det kan ju handla om en man eller kvinna, men det är inte det egentligen handlar om mycket väl. Alltså, sånt, det handlar om människan på något sätt. Ja. Och något i oss då, så som man med, tänker jag då, med ett lite sån fel ord kanske, ett eller annat ondlig nivå eller ja. Som vi har i oss alla då, som Men du, jag tänker på skrivandet, alltså själva skrivakten. För mig är det liksom både ett begär och en förbannelse. Ja. Nu är jag ju bara litteraturkritiker, du är ju författare, klart. Men vad liksom finns det för drivkrafter hos dig för att ägna sig åt det egna skrivandet? Ja. Nej, säg det du. Alltså jag begynte ju att skriva väldigt ung. Allerede i 12-årsalderen skrev jeg dikt og sånger og sånt. Jeg spilte mye gitar og var med i et rockeband og sånt. Så jeg skrev melodier og skrev tekster til deg da. Ja. Ja, det var det første. Så begynte jeg å skrive små dikt og små fortellinger og sånn i 10-årene da. Ja. Så sluttet jeg helt med den der musikken min da. Jeg var musikalsk, men en dårlig musiker da. For å si det sånn. Jeg har ikke motorikk og sånt. Det er klønete og klumsete. Så jeg sluttet helt med det, og gikk over til å skrive. Og da når jeg skrev, så prøvde jeg på en måte å oppleve noe av det samme som når jeg spilte. Komme inn i det samme, ikke akkurat universet, eller stemningene, eller, ja. Og det var jo slik alle repetisjonene kom till nog i diktningen med då. Ja, musik så är det repetitioner hela vägen. Och liksom i skrivningen och när du skriver på en sån musisk måte då, så blir det ju mycket repetitioner då. Så läste du Thomas Bernhard någonting? Ja, men det var mycket senare, så det blir ofta sagt att jag påverkar honom, men det är helt omöjligt. Det kan inte vara sant. Jag hade skrivit sånt i 10-15 år då jag läste Thomas Bernhard. Då jag läste första gången så upplevde jag mest som att finna en slags åndsfrände. Ja. Ja, jag var ju alene, så det var han, och jag likte han väldigt, väldigt gott och jag läste han. Så då läser jag, då jag ändå uppdagade honom, så läser jag mycket Bernhard i en del år. Ja. Och jag har till dels bytt i Österrike och har besökt platserna, det gav han med hans och hur lägligheten hans var och så vidare. Och sånt, och till och med graven hans i Wien. Ja. På. Så. Så jag är en sån Bernhard-beundrare, men det som sagt, alltså det är omöjligt att det kan vara påverkande så länge det kom så mycket senare. Jag visste ju inte om han i det hela att jag skrev. Nej. Det 80-talsböckerna mina då, för att säga det sånt. Så jag husker första gången jag hörte namnet, det var en nekrolog i Dansk Information. Aha. Om en österriksk författare som var död och som hade ett stort namn där och där och så vidare. Så då fanns det väl knappt omsett till dansk, tror jag, och det var väl ej bok, tror jag, på norsk. Det var i 89. Ja. Så där kommer vi. Men man kan säga att när du berättar om dina omtagningar, att det har med musiken att göra. Ja, så kan det är när jag började att skriva den här spelningen då i tenor. Det var ju att finna sig en egen plats att vara då. Ja. Sant? Ett eget rum. Och för mig blev det ju det då att hålla på med musik och efter kvart skrivning. Och det helt ju fram det jag uppdagade. Då liksom jag fann en plats där jag fick vara i fred.
en hemlig plats inne i mig där jag fick vara i fred när jag skrev. Och den hemliga platsen som dyker upp då i 10 år, 12, 13, 14 års ålder, ett eller annat sånt. Den platsen har jag fortsatt. Sant? Alltså 50 år efterpå då. Ja. Platsen är den samma. Så det är sån grundläggande forming eller prägning fick jag nog i väldigt tidiga 10 år då. Ja. Shelter from the storm, som man säger. Alltså det så var jag efter kvart var jag ganska depressiv om mig då. Och då det att börja skriva om morgonen, då skrev jag på en måte kämpa emot och skrev mig ut av tungsinne då, säger det sånt. Som var i många år alltså, att istället för ja, jag kommer tillbaka, jag kommer liksom på benen genom att skriva mig väck från mig själv i en viss förstånd då. Så det har aldrig varit, igen alltså, det uttrycket mig själv har aldrig varit något viktigt för mig, det är att komma väck, på en måte väck från mig själv då. Ja. Och det gör det ju, om du får till att dikta, då får du former där och allt det där, sant? Ja. Sant? Du känner väck från dig själv, alltså. I alla fall gör jag det då. Ja. In i ett annat universum, eller vad vi ska kalla det. Ja. Men då tänker jag tänker på Derrida, han pratade om att skriva som att drömma på något sätt. Ja, det har ju med det att göra. Ja. Det jag tänkt, det är liksom fyrkantigt sagt, men det sa ju inga att eller jag har sagt många gånger att att skriva det är som att drömma i vaken tillstånd då. På drömmarna som vi snackade om tidigare då, att det är ju bevisst, sant? Men samtidigt så är det som på en måte beveger sig i det då, kan ju minna om drömmar alltså, som går av sig själv i alla fall. Ja. Hos mig gör det går av sig själv, alltså. Det är inte något jag sitter och tvingar fram. Alltså, men det är inte, drömmen är ju visuell, i alla fall mina drömmar då. Men skrivningen, den är inte visuell för mig. Nej. Det är lytting, det är mer att höra något. Då. Ja. Jag tror vi ska prata om språket, för jag tänker att språket är ju någonting som gör att ditt skrivande för mig som läsare blir väldigt intressant, för att jag ska se här, jag har ju skrivit. Ja. Jag tänker på liksom det här med negativ mystik som du, för du har ju konverterat till katolicismen och du skriver ju mycket. Jag har liksom läst en essäbok som har översatts till svenska. Ja, som heter, när en ängel går. Ja, och den är helt underbar. Jag har liksom strukit under jättemycket. Mm. För att den kommer 2016 och då skriver du om negativ mystik. Får jag citera? Det är med andra ord skriften som har öppnat det religiösa för mig och gjort mig till en religiös människa. Och några av mina djupaste erfarenheter kan, efter vad jag har förstått, kallas för mystiska erfarenheter. Och dessa mystiska erfarenheter är knutna till skriften. För mig är det alltså så att varken det jag upplevt av liv eller det jag upplevt av död har lyckats rubba min trygga ateism. Det har däremot skriften gjort. Genom alla dagar och år med eget skrivande, genom alla dagar och år vänd mot just skriften. I lyckliga stunder inte bara vänd mot den, utan innanför, i skriften. Det är skriften som har förvandlat mig och löst upp min självlåtna trygghet och ersatt den med en ödmjuk visshet om att vara överlämnad både till den andras och det andras händer. Det som är jag själv, finns alltså på villkor av nåden från den och det andra. Det är bara så otroligt fint. Jag bara ryser. Ska jag säga det? Nu när du läser det så syns jag att det är fint. Ska jag vara ärlig. Men det som skedde med mig då. Du vet, jag studerat ju litteratur och filosofi och sånt då, i unga år. Och då skrev jag väldigt mycket artiklar och essay. Och jag debuterade på 80-talet och 90-talet så gjorde det. Och så av en eller annan grund så fick jag för mig att jag skulle sluta med det. Så jag slutade tvärt. Alltså, sista...
20-30 år, for å si det sånn, så har jeg ikke skrevet med essayistisk eller den type tekster. Og men jeg ga ut to essaysamlinger, som de kaller det, i Norge. Og det er den boka som kom på svensk. Det er et utvalg for de to essaysamlingene. Ja. Og det er et liknende utvalg kom også ut på norsk. Da. Ja. Det kanskje ikke skulle ha gjort at det skulle ha fortsatt med det, eller i hvert fall tatt det opp igjen, den der reflektive skrivingen, eller reflekterende skrivingen min. Da. Men det som jeg ser der, det kunne sagt akkurat det samme nå. Altså. Ja, men jeg tenker at du tar med dig det. Altså, jeg tenker at du tar med dig det når du skriver, til eksempel. Jeg har ju fått äran att läsa den här septologin som kommer i november. Det är november, ja. Ja. Och då skriver ju Asle den första pratar ju om, eller tänker ju om mäster Eckhart. Ja. Och det har ju med det här att göra, negativ mystik och, eller hur? Jo då. Ja. Jo. Att det är liksom att Gud är också bortom det begripliga. Ja. Det går inte att säga vad Gud är, för då måste man också säga vad Gud inte är. Ja, och du, som det sagt för då, att liksom... Känner du vad Gud är så har du missförstått helt. Ja. Liksom. Det är ett icke-auktoritärt sätt att se på Gud. Ja, du kan inte säga det. Alltså. Sånt, det är både Asle och jag och essayisten, den unge essayisten, helt enig om. Alltså. Ja. Så... ja. Nej, det... Negativ mystik, negativ teologi, alltså det är väl på en måte där idag då, så han utvecklar väl nästan det som en allmän filosofi då, alltså att det spredde sig liksom två religioner till att köpa hela världen och språk och allt möjligt, alltså. Och det är ju, jag är inte så glad i sådana stora ord och stora begrepp då, men det kommer lika när diktningen med att säga att den är en slags negativ musik, som att säga att den är minimalism eller ett eller annat sånt. Alltså. Själv om det blir ju väldigt stort och det blir stora ord, håller på att säga. Alltså, sant? Diktningen är ju små ord, i alla fall nio. Ja. Men jag hittade också i din diktbok Hund och ängel. Från 1992, där du liksom på ett väldigt minimalistiskt sätt faktiskt beskriver det här. Får jag läsa den? Ja. Ingenting övertygar mig mer om Guds närvaro än frånvaron av mina döda vänner. Gud är mina döda vänner. Gud är allt som försvinner. God konst är gudomlig. God konst är en del av det obestämda, som är Gud i det bestämda. Utan döden skulle Gud vara död. Allt säger att Gud är. Ingenting säger att Gud finns. Varför skulle Gud finnas? Gud som är. Att finnas är att vara skild från Gud. För att Gud ska kunna vara och därmed för att allt ska kunna vara. Ja, nej, jag tänker nog igen tämligen likt. Alltså. Ja. Att, du tänker liksom Gud som helt skilt för människor. Ja. Men så, jag tänker det motsatt, att Gud är avhängig av människor. Utan människor så hade det inte funnits någon Gud. Ja. Sånt att, och att på kvekavis att Gud på en måte, att alla människor då har något av Gud i sig då, eller det inre lyset som kvekarna kallar det för då. Ja. Att det är, och det är det igen då, det helt unika i kvart människa, alltså. Mm. Sånt som, och igen då är det allmänna i en viss förstånd. Alltså det är i alla fall knytt till det av Gud i människan, sånt som jag ser det då. Ja. Och kvekaren brukar ju metaforen lys, då ett inre lys. Och, ja, det ger mening för mig i alla fall. Det, och kvekarmåten och tro på det, eller vad det är. Ja. Jag kan inte ska säga det. Och det, men det, och, märkligt nog så upplever jag det att det är mycket av det samma faktiskt, märkligt nog, alltså, eller paradoxalt nog, i den katolska mässan för mig, alltså, att du närmar dig
riktning, eller du prövar i alla fall att närma dig i Gud då. Och det gör du, då är det också så att Gud i dig genom eukaristien för exempel, eller nattvärn, katolska nattvärn, att det är liksom det gudomliga i människan som på en måte ska komma fram, eller hur jag ska säga det då, alltså forskjellen för mig är ju en ganska sky och privat person då. Och jag syns ett kvekamöte kan bli ganska ansträngande. Det är som i alla fall i Bergen där då var med. Vi var kanske 4-5 personer som satt i en cirkel sånt. Ja. Och det är alltid det samma 4-5. Det är inte så många av det, vet du. Det är 150 någ eller där omkring alltså. Och det var en anonym tulling i en mässa då. Ja. Sånt katolsk mässa, det, ja, det passar mig som människa mycket bättre då, för att säga det sånt alltså. Och men däremot, och så syns jag också den, att det liturgiska eller det rituella då i den katolska mässan, det är ju det som är viktigt då, för att säga det sånt, i motsättning till den protestantiska eller lutherska där det är ord liksom, sånt, ja, talarstolen och ordet. Sånt, så är det liturgiska och om du vill det magiska i eukaristien, ja, som är det, är det drejer sig om då. Och är klar liksom kvekaren som sitter där i sig stille och söker det inre lyset eller det av Gud i sig, och när du liksom går till nattvär och får oblaten och sätter den ner alltså i bön, det en pröv att närma sig, ja, det är ju väldigt mycket så här, ja, men det är väldigt, ja, men som, ja, men det saknas ritualer, men det saknas också en, ja, det finns ju inte någon typ så mycket intellektuell gemenskap. Nej, alltså jag menar det är irrationellt, det är rätt och slett att inte, du kan inte känna det djupaste sanningen i livet rationellt. Alltså, nej, jag tror inte på det rationella. Det gäller allt, eller kunst och kärlek och allt som på en måte är viktigt. Du kan inte förklara det rationellt. Nej. Sant? Det är som, ja, Asle resonerar i den senaste septologin, att ja, men det här, det går inte att förstå tron rationalistisk. Ja. Eller hur? Nej, det går inte. Nej. Det är ju helt absurd. Helt tror jag, jag vet inte helt vad förhållet ligger till Kristus då, och sånt. Alltså. Men själv den tanken på att Gud blir människa, ja, och lär sig korsester eller nedvärdiga på så långt det går för att knyta nya band med människor då, liksom den andra pakten. Ja. Sånt, alltså, jag vet inte om jag tror på det eller sånt, men fortellingen är något sånt då, och det är ju en väldigt stark fortelling då, så att säga. Och jag syns det ger ett gudsbild och ja, som är gripande på en måte då, att tänka på. Så det, ja. Ja, men jag tänkte, nu har jag ju läst septologierna som finns att läsa, men jag tänkte att jag ska bara kort berätta lite vad de heter och bara kort vad, liksom kort, det går inte att sammanfatta den här ofantliga prosan kortfattat, men ja, jag ska ändå försöka. Det andra namnet heter första och andra, som kom i en volym 2021, och den recenserade jag i Svenskan Kultur. Jag älskade verkligen den. Och sen kom jag en annan, och då kom den 2022, och 2023 så kom ett nytt namn att komma, och den har jag fått äran att läsa. Och septologi, det är ett sjudelat verk, alltså det är sjudelat om något slag. När jag vet inte om du läste min recension i Svenskan Kultur av den första boken. Jag läser väldigt sällan kritiker. Nej. Så och det började väl, du vet, jag debuterade och så fick jag väldigt mycket dålig kritik. Åh nej, jag förstår. Ja, och så, ja, då gick ju alltid runt och du fick ju något goda, men det du gick alltid, det var alltid det dåliga du gick runt och tänkte på. Ja. Så efter kvart som året gick och det blev nog många kritiker och så
jeg skal ikke si ikke lest det, altså, men jeg ser, ja, skumleser, eller ser, eller, ja. Eller til les, rett og slett ikke leser. Og det veldig få jeg leser da, etter hvert. Og det gjelder også etter hvert som jeg nå ja, har nå blitt ganske etablert som dikter. Og sånn, så det blir jo skrevet en god del om meg da. Ja. Og det liker jeg heller ikke å lese. Sånn, jeg leser ikke bøker eller sånt som blir skrevet, eller essay og sånn om meg heller, altså. Jeg fattar. Det blir et eller annet sånt ekkelt med det, altså. Ja. Og det samme å lese om igjen det jeg har skrevet. Noen forfattere elsker jo det da, men det fordrar jeg ikke å lese om igjen, altså. Nei. Det er lettere å kjøre en ny produksjon av et stykke, for den teaterproduksjonen er jo alltid så mye annet, det er regi og alt det der, så det blir alltid noe annet, liksom. Ja. Men teksten min, den står jo der som uforanderlig i en viss forstand. Så jeg liker ikke å se meg selv igjen, altså. Jeg vet ikke hvorfor. Og det, men dermed så liker jeg å bevege meg da. Når jeg har skrevet noe og det er utgitt, så er jeg på en måte ja, så er jeg ferdig med det, og så går vi via. Ja, jeg fattar. Så. Men septologien, den du kallar det för långsam prosa, ska vi säga. Ja, det var nog ett ord också, alltså, jag fann på. Det var lite sånt att jag begynte ju att skriva på 80-talet då, prosa och dikt. Och artiklar då, som jag skrev. Och så begynte det med den dramatiken min då. Och det blev ju stora mängder av den då. Och nu har du slutat skriva dramatik? Det blev bara det. Sant? Och det blev väldigt mycket racing och diverse. Och till slut så orkar jag inte mer. Och så. Nej. Rätt och slett. Så jag bestämde mig för att sluta och resa till premiärer. Och jag slutade skriva för teater. Nu gjorde jag ju i realitet, jag gjorde det, jag skrev inte egna ting då, på 10 år. Och däremot så skrev jag ju om översättelse och versioner av grekiska tragedier och lite sånt då. Sån uppdragsskrivning med. Men jag hållt, det var en pause på cirka 10 år då jag inte skrev något som helst. Och så då skrev jag trilogin min då. Och som de blev hetande. Det var ju 3 separata berättelser som blev slått samman. Så inte säga att liksom slog du det samman, så var det ju en slags roman då. Och den tilldelades Nordiska rådets litteraturpris 2016. Ja, det var det som bara så smått i trull, så då eller så var jag väldigt glad för Rågas, för då jag hade ju skrev för teater då i 15 års tid, bara det omtrent. Ja. Och så gick jag tillbaka till skriva prosa och så fick jag då Nordiska rådets litteraturpris för den liksom den prosan jag prövde att skriva efter dramatiken då. Och det gjorde väldigt gott då, att på sig stafest på att jag hade liksom inte glömt att skriva prosa då. Och så fortsätter de med att skriva den långa romanen min som inte var tänkt som lång, självsagt, alltså den bara blev det. Och ordet långsam prosa, det här med det liksom när jag skriver dramatik så den tar ikke så mye handling eller sånn, men den har en veldig intensitet for å liksom komme over scenekanten, for å tåle alt som skjer av, eller som kommer til av regi og alt mulig. Da. Så det er en enorm intensitet, altså. Og du kan liksom ikke la det flyte ut sånn og sånn og sånn. Sånn så hadde jeg lyst til å liksom skrive langsomt, eller ikke sånn intenst som i et stykke, men bare la det bevege seg, og gi meg selv tid, altså. Sant? Så gjerne skrive 10 sider om ingenting, på seg, altså, eller sånn som jeg innbilte meg, eller bare lange flytende setninger, og ikke, på en måte det motsatte av det å skrive for teater. Da. Ja. Det, og det var derfor jeg liksom dukket opp at det skulle være langsomt og skulle være prosa. Da. Sånn, så kaller jeg det for langsom prosa. Da. Det er veldig meditativt å lese, tykker jeg. Så, ja, og det er vel det, sånn det ble skrevet også, kanskje på en måte. Så det er jo påverket av dramatikken i en viss forstand. Og det, men det er litt som negasjon også, av dramatikken, da, eller den måten å skrive på. Men det är ju också en sån överskrift eller sån ja, stora ord då, som igen alltså sånt att säga att det är långsam prosa, det blir ju överskrift liksom. Ja. Och det är ju tilldäcker ofta mer än det. Än det visar. Skulle du kunna säga någonting om du väljer ju att skriva på nynorska, och jag läste i en tidning att du hade sagt att det var för att inte, det är inget politiskt statement, men det är så här att språk som inte är så kommersiellt.
gångbart. Ja, för mig det är många sidor ved det där då. För det första så växer ju upp i en bygd på Västlandet, ett litet samfund på Västlandet. Där vi lärt oss skriva nynorsk på skolan. Så och helt fram till med gymnasiet då, som vi kallade det. Så hade jag, ja, det var nynorskingar som var lärarna mina, och jag skrev nynorsk som det viktigaste språket. Så nynorsk är liksom det språk jag har lärt att skriva då. Mm. Jag kan ju skriva bokmål utan vanska. Det kan alla hålla på sig, hvis du kan skriva i Norge då. Men nynorsk blev väldigt knyttet, och så när jag började skriva själv så det är liksom nynorsken har en lyd i sig då, som det är liksom lyden av slik världen kom till mig då, på en måte. Sant? Jag var liten, och det är liksom lyden av röster till bestemor, hållt på sig. Det den är helt sånt fundamental knytt till mig på en måte då. Ja. Och så där den är personlig då, fjällen med det dikter, inte det, så det nynorsken har ett väldigt personligt förhåll till då. Och dessutom slik jeg snakker då, så är det väldigt närt nynorska. Det stora språkskillnader i Norge, så på Västlandet eller Västnorge, talmålet där är väldigt nära. Ja. Nynorsk då. Och nynorsk är också mycket närmare svensk faktiskt än bokmål. Det är ju det är dansk på, eller var dansk i sitt tid och blivit från norska då. Ja. Så men nynorsken alltid, ja, bygger ju på dialekterna som var mycket likt med svensk där då, eller i norsk vanligt talmål. Ivar Aasen, han som i en viss förstånd grundlade nynorsken, han påstod att det var svensk som hade varit liksom det norska språk i stan på dansk, så tänkte vi haft nynorsken, som han sa det då. Litt rett hade han ju i det. Ja, kärlek och ja, väldigt, väldigt massa som sams. Ja. Ja, så, och så nynorsk, det är ju ett minoritetsspråk, och det att skriva på ett minoritetsspråk, det ger mig också en slags glädje, eller oppositionsglädje, på sig, eller vad jag ska säga. Ja. Och ett språk som många misslyckas starkt, det ger mig också en glädje att hålla fast med det. Alltså. Och som jag hatar många rätt och slätt. Alltså. Det ger mig ännu en god grund för att hålla fast vid nynorsken. Och att vi är i hela den världen, så är vi cirka en halv miljon som skriver nynorsk. Ja, och det är inte så många. Så det, ja. Men det goda med det är att i princip så är ju, som alla skandinaviska språk, i princip så är vi ju förståeliga då, hvis en anstränger sig lite. Jag kan läsa dansk eller svensk eller allt det här utan enkelt vansker. Och det tror jag alla kan hvis du gidd, eller brukar lite tid på att lära. Absolut, det tror jag med. Ja. Så, idag ska allting gå så snabbt hela tiden, men jag tror faktiskt att, som du säger, att det handlar ju om att anstränga sig, att fästa uppmärksamhet. Liksom. Ja, och har du gjort det någon gång, läs ett par böcker på nynorsk, så går det grejt. Ja. Så att jag har alltid läst mycket både svensk och dansk. Ja. Det är inte all världens språk jag kan, alltså. Men jag läser ju engelska och tyska har lärt mig till att läsa ganska brukande. Så. Ja. Så det är det jag kan, egentligen. Så. Jag vill inte säga för mycket om den romanen som jag har fått läsa, för att även om inte det är så traditionell handling, så finns det ju vissa vändningar i den som skiljer sig från de andra. Ja. Men Asle har ju, första Asle, som jag tänker att jag kallar honom. Nu är det som att han har tröttnat lite på målandet. Nu vill han liksom bara finna stillheten och Gud. Ja. Men det är ändå svårt, för jag tänker att han... Men just det vi har pratat om, att det går inte, för att Gud är också i tystnaden på något sätt. Ja, det är ju det den är. Alltså, och i tingen är som man upplever det. Du börjar lura på om man är ett... Han har blivit helt sprö, sant? Liksom för tingen, allt som finns, liksom. Det, ja. Det är liksom Gud som i det värande på en måte, ja. Ser på honom.
Och sen så, nu, här får man ju också veta lite mer om den andra Asles liv, och, alltså de här ungdomskärlek. Liv och Siv, det är också väldigt intressant. Ja, så är det ju den kärlekshistoria då, att säga, mellan Asle och Ale som väl tar stor plats i systerbandet. Just det. Så. Men vem är X? X? Det står så nära guden. X för en närhet. Det kanske är... Nu känner jag helt alltså. Men det kanske är... För jag har fått en svenska. Det kan vara i... Det kan vara i... Det kan vara vad kanske korrektur. För jag är svenska och så är norska, men det måste vara i korrektur. Det är fel. Det ska ut. Ja, vänta, är det någonting ett annat? Den är inte färdig redigerat. Nej, jag alltså, tänkte inte. Så vitt jag vet, det du har fått... Det är texten nej som Lars Andersson har omsatt, så den är inte vet genom redigering. Ja. Och den exen den mig helt. Bra, jag tänkte på något hemligt tecken som jag inte hade förstått. Jag var bäst att fråga. Nej, den är, nej, du kunde ju finna på något sånt då alltså, men det har jag inte gjort alltså. Så det måste vara ett eller annat märkligt som står igen från kanske Lars när han omsatte lurte på ett eller annat där eller ja. Ett eller annat sånt som man markerade. Vi ska se här. Jag har. Ja, men jag måste. För jag, du vet, jag, det här är lite ironiskt, men en av mina favoritförfattare som verkligen har räddat mig, det är Lars Norén. Ja. Och jämte Lars Norén så läser jag dig, och ni två är de som jag verkligen. Ja, men jag läser er liksom med stor behållning, men jag avskyr verkligen teater. Ja, nej, vi är en ganska eniga då. Men det du säger, alltså, jag menar på en måte, sån är var i ungdomsår och på en måte är fortsatt. Så jag kan säga att litteraturen har räddat mig alltså. Ja. Faktiskt alltså. Skrivningar, det tycker jag att, ja. Ja. Hvis jag inte hade haft det rummet liksom att gå in i, eller den platsen att vara då. Alltså. Ja. Så. Och det samma var helt säkert tillfälle för Lars Norén också, att ännu mer kanske än för mig. Men han var ju liksom skrivningar till slut i alla fall, det var ju den han hade. Ja. Så. Han skrev ju enormt mycket och både gott och dåligare för att säga sådana. Så, ja. Han översatte ju dig också. Ja, vi kände ju kvarandra lite i alla fall. Vi möttes en del gånger och hade nog en del sådana. Ni hade ett jättefint samtal, man kan se det på YouTube. Så hade ni ett ganska intensivt och speciellt samtal. Ja, märkligt. Det var ett märkligt samtal. Han var väldigt så här, han undrade väldigt mycket. Det var en journalist då, som skulle ställa spörsmål till oss. Och det skulle vara ett slags intervju med oss två då. Ja. Och journalisten, de sittande där, och kom sitt ord i det hela tatt. Norén, han begynte att spöra mig. Du ser intervju, han spörer och spörer och spörer och spörer och spörer och spörer. Och så till slut, nu blev jag lite lej av den här, alltså orolig och nervös av alla de här spörringarna. Och så tänkte jag, så prövde jag att spöra tillbaka då. Så, men så fick jag inte något svar. Han bara fortsatt. Så det var ett absurd teaterstycke alltså, sånt, alltså en journalist som sitter där, inte ett ord på hela samtalen, och han som spör mig ut. Och så, jag har inte läst dessa dagböcker någon, så, men jag har läst bladd i det och för att köra med kökkött sagt. Ja. Och så där fann jag att han omtalade den här seansen, och det påstår han att det var omöjligt att snacka med mig, för jag var bara upptatt av mig själv. Nej, men... det var ju helt absurd alltså. Så jag hade ju tänkt att här ska nu. Men han var sån manisk nervös eller ett eller annat sånt, att han bara spurde och så. Ja. Så det blev som ett teaterstycke hela seansen alltså. Ja, det är väldigt intensivt när man tittar på det, men det är ju väldigt fint också. Ja, jag faktiskt, igen med det att jag inte lika verkligen att se mig själv eller läsa mig själv, alltså jag har inte sett det, men jag vet det ligger ute alltså. Ja, det ligger. Men jag har aldrig bokt mig till att se det. Så det är minnen mina att fortälla om nu alltså. Så. Ja. Men det var lite märkligt, jag husker jag var helt förundrad av det mötet. Men vi träffades ju många gånger då, höll på att säga, sån, ja, i olika sammanhang då, med teater och... Ja.
Han omsätter ju flera av stycken som han, ja, till dels sätter han upp själv, eller han jobbar mycket på det teater som heter Det Norske Teater i Oslo. Ja. Och det han sätter upp där, det var det som omsätter då, kan du säga. Jag tänker att hans, nu har inte du läst alla, men jag har ju läst hans dag flera gånger. Jag tänker, jag gillar inte autofiktion, men jag tycker han gör något annat med det autofiktiva. Du vet, han, ja, det jag tänker att han helt, han försvinner så här, författaren dör och så, ja, blir det bara text liksom. Ja, jag vet, ja, jag tror också det. Det är inte autofiktion heller, alltså det, jag vet inte vad det är alltså. Och, det är som alltid Benjamins passagearbete på något sätt, tycker jag. Ja, med det, kanske dock är där alltså, men att han... Jag vet inte hur mycket, eller det är utkällningarna hans och sånt. Jag vet inte hur mycket ska ta det på allvar. Alltså. Jag tror inte det, för han ändrar sig hela tiden. Så han ändrar sig hela tiden. Ja. Han skriver något stort sett fint om mig då, Elvis. Alltså. Men så hade jag ett år då, så hade jag massa produktioner då. Så fick han en översikt. Fick han, ja, vita om det här då. Ja. Och så skrev han då att det är förfärligt att tänka på. Att det är så många produktioner, så att många fler än han. Ja, jo. Att, men det är fint att han erkänner att han var lite avundsjuk. Ja, det är också så fint att se att han är den ärliga. Han säger det förfärligt, ja, ja, att tänka på. Så. Så. Alltså jag har så många frågor kvar, men vi kommer inte hinna, för vi har ju, tiden går ju. Jo, men jag tänker på att ditt skrivande visar, liksom, när man visar upp eländet, så finns det ju någon slags, det handlar ju om att man kan få insikt och klarsynthet på något sätt. Ja, och det, ja, nog för jag tänker att i diktningen med en eller annan pass är nog, jag kallar det ofta för personlig då. Ja. Eller man kan bruka ett sånt då, en eller annan pass, en slags fred, ja, i det då. Så i alla fall hoppar jag det, att det är det. Så, Norén var ju säkert ateist och upp och ner, alltså, men självsagt, alltså, det ligger ju det ligger i själva diktningen då, och det är dikte gott, så ligger det på en måte att och jag tror då, som en slags, i alla fall inte en ateism, eller det är ju andliga dimensioner han jobbar med hela tiden. Absolut. Då, sant? Och att han ville ha, att han ville, mot man ville försvinna på då, att asken skulle sprayas. Ja. Där och då. Han ville ju hålla det hemligt då, hur det var. Jag tänkte, jag vet det då, men för jag ville bara att liksom folk som han kände eller sånt skulle få veta om det då. Så jag har inte kommit dit ändå, men jag fick veta det av datan. Ja. Så jag skall ju dit, alltså. Men den måten och... Men det är den gesten också då, eller den måten att försvinna på, den har ju också något ordentligt över sig. Ja, absolut. Det är den verkligen. Okej, jag har en sista fråga. Ja. Är det någonting med ditt eget skapande du själv inte förstår? Och i så fall vad? Ja, det är det skicka. När jag skriver så lite med framöver, som sagt. Och så må allt på en måte stämma. Till slut må allt stämma gå upp. Det är därför jag menar det är viktigt att läsa sista bandet av septologien. För att liksom det andra ska... Ja, du känner vad jag menar. Ska falla på plats. Absolut. Allt för att det ska stämma. Sånt. Och... det är ju det som jag jobbar med då, att få, eller forma i en viss förstånd då, eller det att det ska stämma. Och vad det betyder liksom, och om det har något budskap i sig eller ett eller sånt, det är jag usikker på, men jag väldigt ofta är jag säker på att det betyder något och det har en slags budskap i sig då. Ja. Och så lurar jag ja, vad är det då? Vad är det du säger här, Jonas? Vad betyder det här? Alltså, sant? Det är ofta... Jag vet rätt slett inte. Jag kan tänka på det i många år. Alltså, ett stycke som det första datastycket skrev, det är någon kom till att komma. Eller, det är nog en omsätter. Då. Sant? Vad betyder egentligen det stycket? Yttre sett så kan du lätt läsa det som ett jalousidrama eller ett trekantdrama.
Men det är ju egentligen inte det det är. Alltså, när det blir äldre så, med, så jag tänker jag att det handlar om, det är egentligen döden. Alltså det är döden som känner. För någon nog tänker på det stycket så är det det jag ser. Alltså inte en erotisk trekant. Alltså. Nej. Sånt, och det tror jag är i texten i sig själv då. Och sånt. Och jag vill säga den här Andreaskrossen han maler, vad betyder den alltså? Mm. Den är ju väldigt viktig för scientologin alltså, ja. men jag vet inte vad den betyder alltså, i sammanhanget och för han och för hela texten alltså. Så, det slutar ju med en bön också. Slutar med en bön och så dör han vid, det är ju den av Maria bönna då alltså in ora mortis i vår dödstimme. Ja. Så. Så det är väl en slags det är ju en tolkning alltså i högsta grad alltså, att jag tänker på hela scientologin som en slags dödsöjeblick där som jag ofta tänker att livet att det är lite sån alltså. Och kvar del börjar med och jag ser mig och jag ser mig ja utanför sånt. Och tiden blandar sig och sånt. Men det är fascinerande hur det kan vara så otroligt levande, för varenda bok jag läst, det är ju tre stycken nu då, så är det liksom allt det verkligen, för jag har ju läst andra som har skrivit långt om döden, till exempel Michelle Wohlbeck senaste har jag läst, och jag tyckte att den borde bara inte ha publicerats, men de här böckerna, det är verkligen... Jag har något sånt som de håller på med helt olika saker, ja. Helt, vi är väl på kvar vår klode och ja. Alltså, på en måte då, jag har inte något emot dem, men jag har inte läst dem då, för det verkar så fjärnt för det liksom jag bryr mig om då. Nej. Så att jag vill inte snacka styggt, och jag kan inte snacka styggt, jag har inte läst dem och så på sig. Men det är mitt intryck är att vi håller på med helt olika ting alltså. Ja. Men jag tänker att du skriver liksom, du skriver så mycket, men allting känns så här, det skälver på något sätt. Det? Skakar på något sätt, om du förstår. Det är lugnt, men det är ändå skakad. Ja, nej, det stämmer nog alltså. Det har ju igen, jag släpper ju hundra kjul, alltså. Det har med min personligdom att göra också. Alltså, att det är både rolig och nervös samtidigt. Eller, jag är ju till dels blivit känt för att vara läraren till en viss Knausgård på Skrivkunstakademi. Just det, han har skrivit förordet också till din essä. Ja, och Karl Ove, han i den första boka sig då, skriver han om det där studietiden med mig som lärare. Så skriver han då något som jag tror är ganska rätt, alltså att jag verkar väldigt nervös som yttre sätt, men väldigt trygg in i mig själv. Men sen andra läraren då, han mådde motsatt. Han var rolig yttre sett, men väldigt utrygg inne i sig då. Så det tror jag, jag känner vad han menar i alla fall. Alltså. Men är det inte också så, för att när vi pratar, alltså vi som skriver mycket och läser mycket, när vi pratar, då är det som att orden blir liksom något annat än man har inuti sig, och att det blir så mycket babbel och brus här ute. Ja, det gör ju det alltså. Det är ju den förtättningen eller som god diktning av is som gör den unik. Alltså, du kan inte finna den i samtal eller någon annan plats. Alltså, sånt, det är kanske därför vi, både du och jag, då finner det som en god plats att vara. Sånt, alltså, eller det ger en skott på ett eller annat vis. Jag tror och både diktning och annan kunst, den där jag snackar ofta om att allt ska vara nyttigt sån eller sån, alltså det är i alla fall, hvis vi först ska snacka om det, så är jag säker på att det räddar uändligt många liv. Det tror jag med.
Så det är inte nyttigt som samfund så att du har rätt mening om bla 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 om ett land, men sån i sig själv att det är gott för många, eller fundamentalt gott för många människor.